När det är dags för oss att fördela de lediga platserna som har rapporterat in och kommer till ditt barn i kön, då tittar vi först om vi kan erbjuda plats på det som ni har önskat er i första hand. Och Då kommer ni att få besked om att ni har ett erbjudande att svara på. Väljer ni att tacka ja till ett erbjudande om en plats på ett förstahandsval så kommer barnet att strykas ur kön. Väljer ni att tacka nej så stryks barnet också ur kön. Skulle det vara så att det inte finns någon plats på det ni har önskat i första hand så tittar vi på om det finns plats på ett barns närområde. Och gör det det så kommer ni få ett meddelande om att ni har ett erbjudande om en plats som ni får välja att tacka ja eller nej till. Tackar ni ja till platsen på barnets närområde så stryks barnet ur kön. Men skulle det vara så att ni har accepterat en annan verksamhetsform än det som ni har önskat i första hand det kan till exempel vara så att ni har önskat plats i en förskola och barnet har fått plats i en pedagogisk omsorg. Då kan barnet stå kvar i kö till sitt förstahandsval. Väljer ni att tacka nej till en plats på barnets närområde så kan barnet stå kvar i kö till förstahandsvalet. Om det inte finns möjlighet att erbjuda plats på barnets närområde så kommer vi att erbjuda plats utanför närområdet och då kommer ni att få besked om att ni har ett erbjudande att svara på. Väljer ni att tacka ja till ett erbjudande utanför barnets närområde så står barnet kvar i kö till sitt första ansval. Och Väljer ni att tacka nej till en plats utanför närområdet så står barnet också kvar i kö till sitt första ansvar. Om du har några frågor så är du välkommen att mejla dem till oss på förskolekontoret och då är mailadressen barnomsorgattrollhattan.se